Den här presentationen handlar om det kalla kriget. Vi kommer att titta på hur det här kalla kriget började och vad det egentligen handlade om. Med fokus just på det här begreppet terrorbalans. I en senare presentation så kommer vi att titta på hur kalla kriget utvecklades och hur det slutade. Vi kan börja med de här frågorna. Vad var kalla kriget för något? Var någonstans utspelade det sig? Och när utspelade det sig? Kalla kriget är den vanliga benämningen på konflikten mellan de två supermakterna, USA och Sovjetunionen. Och de kallas för supermakter för att liksom skilja dem ifrån de tidigare europeiska stormakterna som var dominerande på 1800-talet och början av 1900-talet. Europas dominans är definitivt slut i och med andra världskrigets slut. Och de makter som är dominerande i världen därefter, det är just USA och Sovjetunionen. Och de kallas då supermakter också för att betona att de är så dominerande att hela världen påverkas av dem väldigt, väldigt tydligt. Och där kommer vi till just var det här utspelade sig. Det är då USA och Sovjetunionen som är de huvudsakliga två motparterna i den här konflikten. Men det utspelar sig egentligen i hela världen, för de här två staterna är så mäktiga att så gott som alla andra länder måste försöka ta ställning i det här. På den här kartan så ser vi situationen i världen i början av 1980-talet. Med då de blåfärgade länderna i sådana som är mer eller mindre allierade med USA. Och de rödfärgade länderna är de som är mer eller mindre allierade med Sovjetunionen. Det fanns naturligtvis länder som lyckades stå utanför att vara i direkt allians med någon. Och så finns det vissa specialfall, framförallt Kina kommer vi att titta lite närmare på sen. När utspelade sig det här då? Ja, jag har satt de här gränserna från 1945 till 1991. Då från andra världskrigets slut till Sovjetunionens upplösning. Det går att argumentera för andra gränser för det här. Ganska vanligt är att man säger att kalla kriget började 1948. För det är då konflikten blir tydlig mellan USA och Sovjetunionen. Men tendenserna fanns där redan innan. Det är också rätt vanligt att man säger att kalla kriget var slut 1989. När Sovjetunionen backar ut ur Östeuropa och låter de östeuropeiska staterna bestämmer själva hur de ska styras. Men jag satte slutdatum för 1991. Det är liksom det definitiva slutet när Sovjetunionen upphör att existera. Vad handlade den här konflikten om då? Ja, ofta så brukar man tala om den ideologiska termen, att de här två supermakterna står för två olika ideologier, två olika idéer om hur man ska ordna världen politiskt och ekonomiskt. Och vi kan titta på det i korthet. Om vi har då USA, så stod de för liberal demokrati, ungefär den typ som vi har i Sverige idag. Och ekonomiskt för kapitalism, fri marknadsekonomi. Så fri som möjligt ska man väl säga. Sovjetunionen däremot stod för, ja, jag kallar det för partidiktatur. I början av den här perioden så är det fortfarande Stalin som styr Sovjetunionen. Då kan man kalla det en diktatur under en enda person. Men efter Stalins död så är det snarare att det är kommunistpartiet i Sovjetunionen som är det som styr allting. Så då använder jag begreppet partidiktatur som beteckning på det. Och deras ekonomiska vision var ju då kommunism, som i Sovjetunionens
tänkande handlade just om en kraftigt centralstyrd ekonomi. Motsättningarna mellan USA och Sovjetunionen blir kanske tydligast om man tittar just på hur Europa såg ut efter andra världskriget och hur Europa kom att delas upp på det här sättet. Det här är Europa under kalla kriget. Indelat i ett blåfärgat område som är då de USA-allierade och ett rödfärgat område som är då de som är kontrollerade av Sovjetunionen. Man brukar tala om två olika allianser här. Man kan, om man så vill, göra en koppling tillbaka till de här stormaktsallianserna före första världskriget. USAs allians kallades för NATO. Sovjetunionens kallades för Warszawapakten. Och den här gränsen mellan de två går ju rakt igenom ett land, nämligen Tyskland, som efter andra världskriget blev uppdelat i en västlig del, som var USA-allierad, och en östlig del, som var sovjetkontrollerad. Vi ska titta lite närmare på de två supermakternas politik i stora drag under den här perioden. Om vi tittar närmare på USA så hade de som sagt två stycken ledande principer. Det ena var just den fria marknadsekonomin, att sprida den så mycket som möjligt. Och det andra var då den liberala demokratin med medborgarna är med och väljer och det finns flera partier att välja på. Och så. Tittar vi på USAs politik under den här perioden så är det nog tydligast det här med att de driver marknadsekonomi och försöker sprida den till så stor del av världen som möjligt. Det här gör de på några olika sätt. Bland annat så instiftar de några olika ekonomiska institutioner som ska hjälpa till att sprida och upprätthålla marknadsekonomin. Och det är då Internationella valutafonden, IMF. Och Världsbanken som båda bildas i slutet av andra världskriget. Dessutom har vi det här ekonomiska stödet som USA gav till de länder som drabbats av kriget. Marshallhjälpen som just formulerades. Ja, dels var ju idén att den har lite dubbelt syfte kan man säga. Det är lite både ekonomiskt och politiskt. För dels så var syftet att sprida marknadsekonomin då. Se till att de här länderna som drabbas av kriget skulle kunna bygga upp sin industri och vara med i den fria världsmarknaden. Dels så fanns det en politisk aspekt på det här eftersom amerikanerna var rädda att de här krigsdrabbade länderna kanske annars skulle börja luta åt kommunismen. För tittar vi på den politiska delen här med idén om då någon slags liberal demokrati så kommer den lite grann i andra hand jämfört med den ekonomiska politiken. För det här idén om då som ofta formuleras att det ska vara liberal demokrati blir i praktiken snarast antikommunism. Det viktiga är kanske inte i första hand att olika stater är demokratiska utan att de inte är kommunistiska. Där kan vi se att USA stöder länder som är antikommunistiska även om de inte är demokratiska. Ett enkelt exempel på det är Spanien som under den här tiden var en fascistdiktatur under general Franco. Men de tyr sig till USA och får stöd därifrån. USA formulerar en politisk idé här precis i slutet av andra världskriget, den så kallade Truman-doktrinen. Efter presidenten Harry S. Truman. Truman-doktrinen går ut på att USA ska stödja just alla de länder som hotas av kommunismen. Alltså där det finns
grunden då skäl att tro att det ska bli en kommunistisk revolt eller ett försök till kommunistiskt maktövertagande och så. Men naturligtvis så finns det länder då som kan stämpla motståndare inom landet som kommunister och få hjälp av USA att hålla tillbaka dem. I amerikansk inrikespolitik får det här också effekter i den så kallade McCarthy-eran på 1950-talet. Det är en amerikansk senator, Joseph McCarthy, som gör sin karriär på att tala om det kommunistiska hotet som finns inom USA. Han talar om att han har upptäckt planer på en kommunistisk konspiration som måste rensas ut. Han presenterar aldrig några egentliga bevis för det här, så det var någonting som han bara sa. Han spelade på den här rädslan för kommunismen. Men ja, han får väldigt mycket inflytande under en period på 1950-talet, och under den perioden så blir det liksom, ja, är man på något sätt kritisk mot USAs förda politik, då kan man stämplas som kommunist av McCarthy och hans anhängare och utsättas för ganska hårda förföljelser. Det var människor som inte kunde skaffa jobb för att de var stämplade som kommunister. Överhuvudtaget så var det en ganska otäck stämning, och det här är någonting som fortfarande ibland återspeglas i den amerikanska populärkulturen, minnet från just McCarthy-eran. Sovjets politik var under den här perioden lite mer splittrad egentligen än USAs. I många avseenden så var USA den största vinnaren på andra världskriget. De hade den starkaste ställningen egentligen. Sovjetunionen hade ju också gjort stora framsteg i andra världskriget. De hade besegrat Tyskland och tagit över Östeuropa och så. Men de har också drabbats väldigt, väldigt hårt av kriget. Väldigt många döda, 20 miljoner förluster under andra världskriget. Och en stor del av hemlandet ockuperades ju av tyskarna och blev väldigt, väldigt förstört. Det här leder till den ena huvudlinjen i sovjetisk politik under kalla kriget, nämligen att sovjetregeringen vill undvika en ny förödande invasion av hemlandet. Det är det här som blir deras huvudargument bakom att de tar kontroll över staten i Östeuropa. De ser det som en buffertzon, ett skydd mot en ny sån här invasion. Det får inte hända, det är för farligt, det skadar landet för mycket. Och därför så ska vi ha liksom ett antal stater i vägen, så att ingen ska kunna invadera oss på samma sätt som Nazi-Tyskland gjorde. Den andra linjen i sovjetisk politik bygger delvis på den här, alltså, kommunistiska ideologin, idén om en världsrevolution och så. Så man kan diskutera hur ja, allvarligt Sovjetregeringarna egentligen tog på det här, men det finns ändå där som någonting som man om inte annat kan använda som ett argument för att stödja olika revolutioner, som till exempel Castros på Kuba 1959. Det här är ju också naturligtvis medel för Sovjetunionen att utöka sitt inflytande i världen genom, ja, bakom den här täckmanteln av att vara stödet till alla som vill göra revolution och förändra världen. Sovjetunionen formulerar också sin egen motpart till Truman-doktrinen. USAs Truman-doktrin gick ut på att hjälpa alla icke-kommunistiska länder att hålla kommunismen borta. Och då svarar Sovjetunionen med Brezhnev-doktrinen efter en av de sovjetiska ledarna under perioden, Leonid Brezhnev. Och Brezhnev-doktrinen är spegelbilden egentligen av Truman-doktrinen. Det är att Sovjetunionen tänker gå in och se till att stödja och upprätthålla de olika kommunistiska regimer som finns. Så på samma sätt som att man, om man inte vill
vara eller kalla sig kommunist, så kan man söka stöd hos USA, så kan man, om man å andra sidan vill kalla sig för kommunist eller socialist eller något sånt, då kan man söka stöd hos Sovjetunionen. Nu har vi tittat lite på just motsättningarna mellan USA och Sovjetunionen, att det är väldigt mycket en slags ideologiskt färgad maktkamp mellan de här två olika idéerna om hur man ska organisera världen och samhället. Men varför kallas det här för kalla kriget egentligen? Ja, för att förstå det så behöver vi ta in en teknisk faktor. Någonting som hade kommit i slutet av andra världskriget, nämligen kärnvapen. Atombomben hade ju utvecklats av USA i slutet av kriget. Och atombomben förändrar hur man ser på det här med krig och utrikespolitik och så. Atombomber är så förödande vapen. Så den som har dem har väldigt, väldigt mycket att säga till om. De måste man ta med i beräkningen, att säga. Det blir alltså en stor skillnad på de länder som har kärnvapen och de som inte har det. Mellan USA och Sovjetunionen så sker det ganska snabbt redan i åren efter andra världskriget en kapprustning. Man börjar bygga fler och fler och starkare atombomber. Man utvecklar också den här tekniken så man får ännu mer kraftfulla bomber, vätebomber till exempel. Men en annan del av det här är också att man försöker stoppa spridningen av kärnvapentekniken så att inte vilka länder som helst ska få de här fruktansvärt förödande vapnen. Det här kan man ju se som en stabiliserande faktor, att ja, ju fler länder som har atomvapen, desto större risk är det att de faktiskt används i krig och leder till en oerhörd förödelse. Man kan också se det ur en maktaspekt. Som sagt, ett land som har kärnvapen måste man ta väldigt mycket hänsyn till i den internationella politiken. För de har kärnvapen, de är med i kärnvapenklubben. Så det här fattar ju naturligtvis andra länder att okej, ska vi vara med och spela med de stora grabbarna, då behöver vi utveckla kärnvapen. Och ett antal länder gör det också. Det är Storbritannien och Frankrike som fortfarande har förhoppningar om att räknas som stormakter. Så småningom så utvecklar Kina kärnvapen och senare även Indien och Pakistan. Men USA och Sovjetunionen går in för att så långt som möjligt stoppa spridningen av kärnvapentekniken så att inte alla länder ska få det. Och då kan man ju se det, om man så vill, som att ja, det är de stora grabbarna som håller nere alla de andra som inte får ta del och inte vara med, om man så skulle vilja. Eftersom kärnvapen är så förödande så leder det till att det blir efter bara några år, egentligen början av 1950-talet, så har USA och Sovjetunionen utvecklat så många kärnvapen så att ifall de skulle starta kärnvapenkrig så kommer båda länderna och större delen av världen att förintas. Det gör att det blir väldigt farligt att starta ett faktiskt krig mellan supermakterna. Och det här då är principen att ifall det utbryter ett storkrig som där man använder kärnvapen, då kommer båda att gå under. Det brukar kallas för principen om mutually assured destruction, ömsesidigt garanterad förintelse. Under tiden så framställs det också med den väldigt passande akronymen MAD, MAD, som ju på är det engelska ordet för galen eller vansinnig. Väldigt passande, kan man ju säga. På svenska brukar vi tala just om terrorbalansen, att båda sidor har så många kärnvapen att
ingen egentligen vågar starta ett riktigt krig. Och därmed så utbryter inget storkrig. Det blir inget tredje världskrig mellan USA och Sovjetunionen. Istället så kallar man det just för ett kallt krig. De är i konflikt med varandra, de gillar inte varandra, men de krigar inte rent ut, utan de håller på med diplomati och spionage. De två ländernas spionorganisationer, USAs CIA och Sovjetunions KGB, får viktiga roller i det här. Men sen har man också det som brukar kallas för war by proxy, eller krig genom ombud. Alltså supermakterna krigar inte direkt mot varandra, det skulle vara alldeles för farligt på grund av att det finns kärnvapen. Utan istället så går man in i lokala konflikter och stödjer olika sidor där. Och så kan man därigenom säga att kalla kriget utkämpas på olika håll i världen, men alltid lokalt, genom att USA stödjer en sida i någon lokal konflikt och Sovjetunionen stödjer den andra. Kalla krigets startskott sker faktiskt i Europa. Där i Europa är just där står ju de här två supermaktsblocken väldigt tydligt emot varandra. Och det är där också som oron är störst för att det ska bli ett nytt världskrig, då ett tredje världskrig. Och båda sidor försöker säkra så stora delar av Europa som möjligt åt sin sida. De som tydligast agerar här i början, det är Sovjetunionen, som ju har då sin väldigt stora landarmé som är kvar sedan andra världskriget. Och det här gör att det blir svårt för någon att, ja, till och med för USA, att direkt sätta någonting emot. Och ofta så tar man som just starten på kalla kriget, brukar man säga, Pragkuppen 1948. Det är alltså Tjeckoslovakiens huvudstad Prag vi talar om här. Tjeckoslovakien blev efter andra världskriget en demokrati av västerländsk modell, men hamnade inom den sovjetiska intressesfären. Och 1948 så skickade Stalin in sovjetiska trupper i Tjeckoslovakien för att säkra att den kommunistiska regimen i Tjeckoslovakien inte ska förlora makten i ett demokratiskt val. Och det här brukar då ses som startskottet när Sovjetunionen går in med militär trupp och stoppar någon slags fortsatt demokratisk utveckling i Tjeckoslovakien och gör det tydligt till en av sina satellitstater, då är kalla kriget igång. Nästa steg i det här sker också från Sovjetunionens sida, och det är den så kallade Berlinblockaden 1949. Vi har talat om att Tyskland var delat i två delar. Det gällde också Tysklands huvudstad Berlin, som låg i den sovjetiskt kontrollerade delen, Östtyskland. Men själva huvudstaden var i sig delad, alltså i två. En västkontrollerad del där, som då kontrollerades av USA, och en östlig del, Östberlin. Och Stalin ser liksom en möjlighet här att lägga beslag på hela Berlin, tvinga USA att släppa Västberlin genom att blockera all införsel av mat och andra förnödenheter till Västberlin. Han tänker sig att han vill inte starta direkt krig mot USA, men han bara blockerar staden så att USA ska tvingas släppa den för att det inte ska bli ett krig om det hela. När USA tänker sig då Stalin och Sovjetledningen inte kan understödja Berlins befolkning, då kommer västberlinarna att helt enkelt behöva ge sig till Sovjetunionen, och så slipper man ha den här lilla ja, stickan i fingret som västberlinarna skulle bli, en USA-kontrollerad stad mitt i sovjetkontrollerat territorium.
Det här funkar inte alls som Stalin har tänkt sig, därför att de sovjetiska stridsvagnarna blockerar vägarna till Berlin, men de blockerar inte luftrummet, och USA skapar en så kallad luftbro. De flyger in mat och andra förnödenheter till Västberlinarna, och det är det vi ser på bilden här när ett plan kommer med mat till Västberlinarna. Så efter att ha försökt upprätthålla den här blockaden ett tag så inser Stalin att det här inte fungerar och släpper på blockaden. Västberlin förblir USA-allierat. Och här har vi ett nederlag för Sovjetunionen. När det här händer så var hela situationen med Tyskland inte riktigt avgjord ännu. Det pågick förhandlingar mellan USA och Sovjet om att man skulle slå ihop Tyskland till ett land kanske eller så. Men Berlinblockaden gör det tydligt att motsättningarna mellan USA och Sovjet är alldeles för stora. Så Tyskland förblir delat i två delar. En annan följd av det här är just att de här allianserna organiseras för att båda sidor misstänker att det här kan komma att bli krig i framtiden. Så då, ganska direkt efter bildas NATO och några år senare bildas Warszawapakten. Efter det här så är det förhållandevis lugnt i Europa i några år. Och fokus i kalla kriget hamnar snarare i Asien, där det går våldsammare till. Direkt efter andra världskriget så utbryter, eller ska man kanske säga fortsätter, inbördeskriget i Kina. Det hade varit inbördeskrig där redan på 20-30-talet, men det pausades under andra världskriget när båda sidorna i Kina, kommunisterna och nationalisterna, samarbetade mot den japanska invasionen. Men när Japan har blivit besegrat 1945, då utbryter inbördeskriget igen. Och de som snabbt blir dominerande här är den kommunistiska sidan. De vinner inbördeskriget i Kina, besegrar nationalisterna som flyr till Taiwan, där de upprättar en alternativ regering. Och då den kommunistiska folkrepubliken Kina utropas 1949. I det vi ser här på bilden ser vi kommunisternas ledare Mao Zedong när han talar i radio och just deklarerar att folkrepubliken Kina har skapats. Det här är ett väldigt stort nederlag för USA, att hela Kina blir kommunistiskt. Och fram tills det här hände så hade amerikanerna inte fokuserat så jättemycket på Asien, utan de hade haft uppmärksamheten mot Europa. Men när det här händer, då blir de väldigt, väldigt medvetna om att oj, oj, vi måste också lägga oss i vad som händer i Asien. För här håller Sovjetunionen på att få en massa allierade. Nu Kina, vad blir nästa? Ja, nästa, det blir Korea. Och här utbryter Koreakriget 1950. På kartan här så ser vi hur frontlinjerna gick. Korea hade precis som Tyskland blivit uppdelat i två zoner efter andra världskriget. Då en nordligt ockuperad zon där Sovjet hade gått in och installerat en kommunistisk regim. Och en sydligt ockuperad zon där USA hade installerat en kapitalistiskt präglad regim. Och Koreakriget handlar då om att den norra sidan, Nordkorea, attackerar den södra sidan i ett försök att skapa ett enat Korea. Det här misslyckas därför att USA med FN-stöd går in och driver tillbaka nordkoreanerna. Och sen försöker amerikanerna under en period att ena Korea, men då från syd, och skapa ett sammanhållet Korea utifrån Sydkorea. Men det stoppas av att Sovjet ger utrustning och att den kinesiska armén går in och hjälper nordkoreanerna att slå tillbaka amerikanerna. Så det här kriget slutar 1953 i ett vapenstillstånd där
Korea förblir delat i en nordlig och en sydlig del. Och så är det ju än idag. Nordkorea finns ju kvar. Men ja. Här har vi sett de första stegen liksom i det kalla krigets utveckling. Och just hur centralt det är då, om vi ska sammanfatta. Vi har USA och Sovjetunionen som är de två supermakterna. Krigsskådeplatsen blir liksom över hela världen. Men just på grund av kärnvapen så blir det här kriget ett kallt krig. De slåss inte direkt utan de slåss indirekt på det här sättet. De håller på och bråkar om dominansen i Europa och håller på och stödjer olika sidor i de krig som utbryter efter andra världskriget i Kina och i Korea. Vi ser det här då i Sovjetunionens ockupation av Östeuropa. Där de gör de olika staterna, Östtyskland, Polen, Tjeckoslovakien, Ungern, Rumänien och Bulgarien till kommunistiska satellitstater som ja, i princip styrs från Moskva. Och vi ser att det här också leder till direkta konflikter, men de är på lokal nivå, som just Koreakriget, där de två sidorna strider mot varandra, men bara i Korea. Kriget är liksom begränsat där.